Nu är det högt då. Den här går fort så in i bomben. Du är inte rädd va? Nej. Bara hålla pappa. Håll upp pappas hand. Nu är det Mike här. Tjoho! Håll upp pappas hand. Det går fort för din helvete. Hur var det, Michael? Jättejobbigt. Bromsar vi. Fy fan.